Oj, oj, oj. Det här var intressant. Kollega, har du läst om honom? Nej. Ja, men sådär. Toppen. Så det här är ju riktigt, riktigt bra. Det är därför ni är så nervös. Nervös och svettig. Det här är riktigt, riktigt bra. Det vi har nu som vi får reda på. Här vi är, nu får vi nog backa lite. Idag har vi en speciell insats på Arlanda där vi jobbar mot kriminell ekonomi. Arlanda är en stor internationell spelarena för där stora pengar förs ut. Och vi har många kurirer som rör sig här ute. De här pengarna som förs ut, det är oftast grunden till grova penningtvättsbrott, och därför är det väldigt viktigt för oss att vi får stopp på det här ute på Arlanda flygplats. Var ska du åka någonstans? Är det ditt bagage som står där borta också, eller? Är det ditt bagage? Reser du med några pengar? Dollar? Ja. 10 000 dollar? Ja. Vad har du dem på dig nu någonstans? Där? Ja. Ta med dig vagnen och sen så går vi bort till trasthuset, kommer vi visitera dig. När han säger att han reser med cirka 10 000 dollar direkt till mig, då känner jag att det här är en väldigt stor summa pengar som vi i alla fall vill kolla vidare på. Så, ska vi gå bort där till trapphuset där? Andra? Vagnen. Ja, du har en till vagn? Ja, okej. Okay. Vems väskor är det? Min son. Din son? Det är så här, kollega, vi tar med oss även den vagnen och den personen då. Då rullar vi. Hur länge skulle du vara borta? 15 dagar. 15 dagar. Kan vi svänga in här då? Det finns en gräns om man ska resa ut till tredje land, och det är på 100 000 kronor i värde. Så att han ligger precis under den gränsen. Men den här mannen berättade att han ska borta i cirka 2 veckors tid. Och det här är väldigt mycket pengar för att vara borta på semester i 2 veckor. Så att mina misstankar börjar skena iväg direkt. Det är ännu mer pengar. Men det visar sig ganska snabbt att han har mer pengar på sig. Vems pengar är det? Ja, det är min lön och min frulön också. Din lön och din frulön? Jag har köpt en från FRX. Reser din fru med dig idag, eller? Nej, min fru kan få det Sverige. Ja, okej. Och hur mycket pengar är det totalt? Det är ungefär 100 000, eller? Den är 90 000 och den är 85 000. Okej, så det är nästan 90 000 här och 85 000. Ja, det är mina pengar. Ja, okej. Det är min pengar. Okej. Det är nästan närmare upp mot 180 000 kronor i svenskt värde. Och där har man överskridit den här gränsen, där man är skyldig att deklarera till tullen. Har du några mer pengar på dig? Nej. Ingenting? Alla mina pengar jag har betalt till skatt eftersom det kommer från konton. Har du mer pengar? Nej, det är vaktfärdigt. Men det är kvittot. Kvittot på de pengarna? Ja. Ta fram just det, det är många kvitton där. Om du ska... Ja, det var alla. Just nu, snäll, ta fram just det kvittot som är kopplat till de pengarna. Det var i höstas. När tog du ut de här pengarna? Det blir två. Jag köpte och sparade. Jag börjar kolla på de här kvittorna där han har tagit ut pengar. Man ser att det är mindre summor han tagit ut hela tiden. Det här kan tyda på att han håller på att tömma sitt konto för att åka utomlands och lämna landet. Oj, oj, oj. Det här är väldigt intressant. Du har fått fram att den här pappan förekommer ingenstans alls. Men den här sonen som står utanför har tydliga kopplingar till en större nätverk som är springpojke. Och det finns massa notiser på honom, så att det här är jätteintressant. Ja, men vi tar ner allting till tullen. Så kan vi hjälpa oss åt och kolla igenom väskorna. Ja, exakt. Så tänker jag också. Vi säkrar dem så tar vi ner alla väskorna ner. Yes. I det här fallet så är det ju pappan som har pengarna på sig, men sonen reser i sällskap med pappan, och vi har ändå tydliga kopplingar till kriminell verksamhet. Det här gör ju att vi får misstankar även mot sonen, där vi kan misstänka medhjälp och medgärningsman kopplat till det här penningtvättsbrottet. Vi tar oss ner då. Vi tror ju definitivt att det finns mer pengar i de här väskorna, så vi måste kontrollera samtliga väskor. Vi kommer dokumentera allting väldigt tydligt och ta allting i beslag som är intressant för oss för att kunna säkra stödbevisning. Så att det blir ett bra case i slutändan, att det blir en dom på det här. Och då gäller det att vi är noggranna från början. Genom att ta hjälp av tullen kan de röntga väskorna och sen gå igenom dem noga för att hitta eventuella fler intressanta saker. Det här är väldigt mycket packning för att vara borta på semester i 2 veckor. Det är cirka 8 väskor. Det är då tullens uppgift, så jag är inte så high på hur man öppnar upp sådana här saker på ett snyggt sätt. Men jag gör mitt bästa.
För stunden så söker vi öppet. Alltså vi söker efter alla detaljer som kan ta den här utredningen vidare. Det kan vara små detaljer vi letar efter som gör att vi kan komma vidare i utredningen. Den här leksaken gillar vi. Det är en guldstjärna. Det här är absolut ingen vanlig packning man har med sig när man åker utomlands på en vanlig semester. Det känns som att de bara har kastat ner saker för att bara dra iväg snabbt och vara borta länge. Det var liksom blöta handdukar, massa olika fjärrkontroller och väldigt konstiga saker som tyder på att man har haft väldigt bråttom iväg för att bara dra. Nej, men vi undrar såklart varför den här packningen ser ut som den gör och om de försöker fly landet för att vara borta längre tid. Det är viktigt att man får med sig stora klockan ner på semestern. Man har koll på tiden. Den här är kvar, eller? Alltså, det är ju... Ja. Och det här tror jag till och med är resten av familjen också. Det är så anställningsavtal och ja. Betyg för någon av barnen. Det är verkligen så allt det. Men en tanke också om de här pengarna de har tagit ut. Det kan ju vara att de faktiskt tänkte bara lämna helt plötsligt. Och det där kan vara rensat allting liksom. Familjebild. Nej, jag vet. Det är jättemärkligt. Jättekonstigt. Hela den här packningen säger oss att den här familjen har tänkt att lämna landet på lång tid, obestämd tid. Men ingenting mer direkt av supervärde eller som har dykt upp? Nej, inte så. Nej. Om vi ska gissa på varför vi tror att de flyr landet snabbt så kan det faktiskt bero på att sonen har en allvarlig hotbild riktad mot sig. I dagens samhälle är det tyvärr så att man använder sig av springpojkar som ska utföra väldigt farliga uppdrag i form av mord och liknande. Och hamnar man i skuld hos de här större nätverken, då kan man leva i ren livsfara. Tjena, Claes där i Valarna. Tja, du, jag tänkte kolla, har ni två lediga platser? Då bokar jag dem. Båda personerna är ju gripna nu och det finns ju en kollisionsfara mellan de här två individerna. En kollisionsfara innebär just det att de kan förstöra bevis och snacka ihop sig. Det är just därför båda grips och kallas för medgärningsmän. Är det den här jackan eller? Nej, men det var jag, mina telefoner. Ja, du kommer det inte. Du kommer lämna det här. Var det här egentligen? Ja. Ska vi bara kolla den? Det som väntar den här mannen nu är att det kommer hållas förhör med honom. Vi kommer genomföra husrannsakan i bostaden för att leta efter mer pengar. Ja, jag har den. Stoppa ner den här. Han är ganska tyst. Han ser ganska påverkad ut av händelsen. Jag tror det är mycket som går igenom hans huvud på plats där. De är just på väg att eventuellt fly landet och nu förstår de att de kommer bli gripna. Du kommer att föras till polisstation och mina kollegor. Ni ska få uppgifter på allting. Mm. Sonen står också inför eventuellt åtal. Han är ju straffmyndig. Även om han är ung ålder så kan det kunna bli fråga om tvångsåtgärder även där. Vi har en fruktansvärd utveckling i Sverige och i samhället just nu. Det är jätteunga lagöverträdare som får beställningsuppdrag på att mörda folk. Och det här blir liksom en ond spiral där hämnden fortsätter hela tiden. Svårt att få stopp på det här. Det gör att vårt arbete här ute är extra viktigt. Och kan vi hitta de här små detaljerna som knyter an alla de här brotten så det leder till fällande dom, då blir vi hur glada som helst. Mannen och sonen är nu misstänkta för penningtvätt. Och då det kan röra sig om organiserad brottslighet så riskerar det att tillkomma fler åtalspunkter där fängelse finns i straffskalan. Vill du se mer av vad tullen hittar så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses!